När Domus kom till stan förändrades allt. Det var framförallt under 1960- och 70-talet som Domusvaruhusen byggdes i så gott som alla städer. Det var en av de största stadsomvandlingar som skett i vårt land. På kort tid byggdes 180 Domusvaruhus, men också ett 80-tal EPA och 90 Åhlénsvaruhus. Nu har de slagit igen och omvandlats till gallerior. Domusvaruhusen var stöpta i samma form och storlek och såg förvillande lika ut. Man visste inte riktigt i vilken stad man befann sig. Men tiderna förändrades och Domus fick slå igen. Det lönade sig inte längre. De konkurrerade ihjäl sig själva genom att bygga nya varuhus och stormarknader utanför städerna. Också i Eskilstuna har Domus lagt ner och byggnaden har nu blivit galleria. Hur länge det varar får framtiden avgöra. Konkurrensen är stenhård. I 1956 började Kooperativa förbundet kalla sina nya varuhus Domus. De blev en symbol för välfärdssverige. Levnadsstandarden hade blivit bättre så vi kunde handla mer och varuhuset skulle bli allas inköpsställe. Där fanns ett överflöd av varor. Ja, då som nu skulle allt samlas under ett tak. Det skulle vara billigt och gå snabbt att handla. Köp, slit och släng blev ett begrepp. Bilen skulle också få sin plats. Trafikleder och stora parkeringshus byggdes i anslutning till varuhusen som här i Eskilstuna. Målet var att alla skulle ha en bil som bekvämt skulle kunna parkeras när man skulle handla.
Den gamla bebyggelsen revs och rivningsraseriet drog som en löpeld över landet. Varuhuset skulle ligga på det bästa stället, helst vid Stora torget. I Eskilstuna hade Konsum köpt hela kvarteret Vestalen, en samling hus från 1700-talet till 1900-talets början för att riva dem. Alla de här husen längs Kungsgatan försvann och ersattes av ett enda stort domusvaruhus, färdigt 1967. Kvarteret bredvid det gamla domus revs också och är fortfarande rivningstomt efter 40 år. Ett av de ursprungliga husen minner om en annan tid. På gamla domuskvarterets baksida står nu tidningen Folkets byggnad och förfaller, igenspikad i väntan på ett okänt öde. Fasaden mot Kungsgatan är uppsnyggad och känsligare i sin utformning. Utmed gatan låg fyra varuhus. Domus, Tempo, Epa och Smedjan. De har alla blivit gallerior med tillsammans över 100 butiker som konkurrerar om kunderna i Eskilstuna. Här har konstnären Sven Ljungberg ställt upp sitt staffli på torget i sin hemstad Ljungby. Året är 1965 och han målar av de gamla husen innan de skulle rivas för ett nytt centrum. När jag står här på torget i Ljungby och målar så stannar folk ofta och tittar och kommenterar. Ja, det blir väl roligt att ha det där kvar nu när huset ska rivas. Nu är det så att alla, utan undantag, äldre hus är dömda att försvinna. Det är ju inte fint längre med ett äldre hus. Till slut så blir jag som ett varsel om jag kommer och ställer mig och målar. Så ska det här rivas nu, så kom folk och sa då. Nej, det vet jag inte någonting om, så här. Men det var så. De gamla intressanta husen, de revs. Här står Sven Ljungberg på samma plats, nyss fyllda 90 år, och allt är förändrat. Längst bort ser vi den gamla domusbyggnaden med Hotell Terrazza. Och bredvid före detta Epa, allt i samma brutala stil. Ja, hela centrum byggdes samtidigt. Det har blivit likformigt och ödsligt. De styrande gick hårt fram i Ljungby, som också syns i Sven Ljungbergs måleri.